Om du har studenter som är godkända på en uppgift trots att de inte har lämnat in någonting i uppgiften, så syns det i omdömesöversikten för dig som lärare med att de är rödmarkerade så här, eller lite rosaktiga. Det ser värre ut i studenternas egen omdömesöversikt, för där står det saknas för allt där de är godkända trots att de inte har lämnat in. Du kan få bort det här, men det är ett jobb som behöver göras student för student. Och om du vill göra det så gör du så här att du klickar där du ser att du har en rosa. Och så klickar du på den här pilen som öppnar sidofältet. Och sen bockar du i ingen istället för saknas. Och sen kan du helt enkelt stega dig igenom kursen. Och där du ser att du har en saknas som egentligen borde vara ingen. Så bockar du för ingen. Och då ligger bedömningen kvar. Men uppgiften är inte markerad som en saknad uppgift längre.